Finns med i en fjärde formation här ikväll. Säger varmt välkomna till Plivit Arena rond 6 mellan Västervik och Tingsryd. Lundegård. Åkerstö. Ja, tappar han pucken mot Wigley. Det är bra spelat, det är bra redning från Redé. Kvitterat i söndags, 2-2 i matcher. Så 3-2 efter onsdagens match. Här kommer Anton Öhman mot bortre sidan. Det är redning från Redé. Här kommer istället spelvändning. Stenlund mot Gustafsson. På bortre delen finns Juli. Det kan bli en 2-1 chans åt andra hållet. Här kommer Tingsryd. Pucken till Olsson som går upp mot Kruse och skickar in 1-0 för Tingsryd. Ja, det börjar redan här nere. Passningen är ju mycket bra. Avslutet från Olsson. Och Levinsson, som har haft ett så stort avtryck i den här matchserien, fortsätter att leverera poäng. Det är han som slår passningen. Det är Olsson. Vio omfamnas lite grann av Gradin. Han kommer ändå loss med pucken. William Vio för ett direkt svar på Tingsryds ledningspuck. Örn söker då efter en passningsväg. Över centrallinjen, returen i stolpen. Pucken upp i backposition. Gustafsson svingar över på bortre sidan. Öhman. Gennaro. Öhman kikar efter Soranta. Där finns Hagelin. Passningen från Levinsson som har pucken här. Sökte det Olsson. Här kommer han med en ny passningsskottet från Gradin. På returen så är det inte mål från Öhman. Han har väl helt upp ett mål här, Daniel Öhman. Här får han pucken igen. Levinsson ser skott redo ut och skjuter den igen. Och nu gör han 2-0. Daniel Öhman, kaptenen, dubblar upp för Tingsryd. Efter Örns först klara bom. Det är klart pucken studsar väl och har sig där. Efter Gradins avslut. Gradin med hårt jobb mot Gustafsson för att ligga kvar. Och Örns skott sen för 2-0. Det är inte så dumt. Ja, där har han bestämt sig. Daniel Öhman. Harju. Ja, Harju får tillbaka pucken. Diagonalspelet är bra. Räddningen likaså från Kruse. Ja, Tingsryd är även nästa säsong ett hockeyallsvenskt lag. Thomas Rydén.